Henrik, ta mig härifrån. Jag vill inte vara här, det blåser. Det här blir bra, så det. Ja, det här blir perfekt. Nu är vi äntligen här, Henrik. Äntligen. Yeah! Henrik, det är bara 100 dagar kvar. 99. Det är 99. Det här kommer bli perfekt. Jajamän. Här är baslägret. Basecamp. Första kvällen. Det blåser och jävlas lite, men det är ju fint ändå. Solen skin. Gryta med ren. Jaha. Låter gott. Måste ju filma fjällröven lite grann. Ja, välkomna till paradiset. Jag har hittat djupt in i de lappländska fjällen. Och står här och fiskar i en liten pool, kan man säga. Det är en liten bäck som rinner in i den här poolen. Och det är mellan två fina sjöar. Vi fiskade lite grann här igår kväll och fick några harrar, den största på 1,1 ungefär. Det är jättespännande att smyga runt här bland de här små bäckarna och leta fisk. Och ofta står de i de här små poolerna då som blir, om de är tillräckligt djupa och så. Vi har ju en kolossal tur med vädret då, men jag har mindre tur med mitt knä. Jag vet inte 17 vad som hände med, men jag kan knappt gå, så att jag har fullt sjå att ta mig liksom några hundra meter här då. Men man får försöka göra det bästa av situationen, och så länge jag kan fiska så är jag ju glad ändå. Ja, som ni ser så kan ju inte vädret nästan bli bättre. Nästan inga mygg heller, och solen skiner på oss, och det är tidig morgon fortfarande. Nu ska jag försöka ta en harr på min superpuppa. Så där ja, äntligen fångar jag en solfisk. Den tog på en liten streaking caddis här i den här lilla poolen. Jag vill inte ha superpuppa, men streaking caddis gick bra, en liten än. Streaking caddis, alltså själva fisken var ju rätt så fin. Den här på en 7-8 hektar i alla fall. Ja, sämre än så här kan man ju ha det. Jag skiter att jag har ont i knä när det blir på det här viset. Det är rena paradiset just nu. Här kommer den. Oj, vad fin den är. Ja, jag försöker kroka loss den där innan den blir alldeles för trött. Borra ner skallen i gräset här. Kom igen, broder. Brother, tack. Så. Så där drog jag på en direkt igen. Första kastet efter att jag släppt tillbaka den förra. Sög den där på. Den är inte lika stor, men i alla fall en 6 hektar. Det är fina harrar då. Mycket krafter har de. Vilken fantastisk liten pool det här, och solen skiner. Det här är ju rena rama. Jag vet inte vad jag ska kalla det för. Det är jätteroligt i alla fall. Nåväl, jag ska inte plåga den där länge, utan jag ska ta och kroka lossan. Oj, oj. Det är fortfarande massor med krafter på. Här kommer den. Nu har den lite sjögräs med så. Alltså, en pigus vigus. Riktigt pigga. Jaha, ska vi sluta? Den gången. Jösses Samalia. Nu då. Där har vi den. En riktig solfisk. Gud vad vacker den är. Tjusigt, det var ju fin än ju. Så liten var den inte alls. Nej, det var inte det. 8 hektar kanske, ja.
Ja, grattis! Första herren. Broder Daniel, du är en hjälte! Äntligen! Jajamän! På superpuppan! Vandrilla solfisk. Daniel. Efter många om och men så satt den till slut. Ja, han har provat alla möjliga flugor då. Superpuppan gjorde grejen. Ja, det är fina bitar alltså. Ja, visst är det. Är den på 8 hektar? Ja, det gissar. Här borta vid den här lilla poolen här. Minipoolen. Där strömmen kommer in. Där står den här parkerad. Jag ska försöka ligga upp kameran och lägga ut en av Holkens fina flugor. Så ska vi se om den hugger på den. Det blir en liten klinkhammer. Fjollhammer kallas den för. Nu har Timo på en fin harr. I en liten pöl här. Alldeles innan den rinner ut i en av sjöarna vi fiskar i. Vi ser hur det går. Kolla vilken fin här. Ja, den där är mysig. Kolla fenan. Oh. Titta vilka färger. Spunkor. Kolla. Vilken firre. Kolla fenan på den också. Där stack. Oj, vad pigga var det. Så det.